Och flygchefen informerar mig här att de kommer att göra några svängar till över området, så vi kommer att se dem igen. Avståndet mellan flygplanet när de passerade över oss är bara 5 meter. Och då kan ni tänka er att här krävs en hel del träning och övning för att det här ska fungera. För på den här höjden, 300 meter, och att färdas 500 km i timmen framåt, då är inte 5 meter så himla stort avstånd mellan planen. Och nu gör de en sväng och kommer upp i höjd med handbassängen om en liten stund bakom våra silos från Lantmännen. Kommer ni att se dem alldeles strax. Piloterna som flyger här idag har under de senaste 2 veckorna deltagit i den stora NATO-övningen Baltops, som pågått framförallt över Östersjön. Och där har de då samövat med en mängd andra nationer,